ute i trädgården. Valparna är 8 veckor imorgon. Här kommer Atlas. Plexus. Och hela gänget. Idag har vi varit hos veterinären och besiktigat och vaccinerat och chippat dem. Alla blev besiktigade UA. En fin och jämn kull. Ja, det är ni. Det är Bullet, ska du hoppa på mig. Vad är det du får här?